Vi ser eleverna i Pedersöre Larsmo flyktingklass när de lär sig att skrinna. Klassen består av Pedersörebarnen Chantje Fom, 6 år, Chantje Bik, 8 år, Gwen Dukji, 14 år och Larsmo-flickan H.T. Keo Lan, 8 år. Jui. Här är Bik som hade så bråttom att hon inte hann snöra ena skon. Det här är hopplöst, tycker Fom. Luan studerar Biks stil. Den är väldigt originell. Hur ska jag komma upp? Nu kommer Dewey till hjälp. Tack. Snart står alla 4 på 2 ben. Ja. Flyktingklassen håller till i Edsövö skola. Detta är filmat där fredagen den 5 januari och måndagen den 8 januari 1990. Nu måste du hjälpa mig, Fom. Jag hjälpte ju dig nyss. Nu ska jag klara det här själv. Hoho, här är Luan. Det här är andra dagen. Nu går det betydligt bättre. 3 och 4 har gymnastik på samma gång.
Här får du ju gratis skjuts. Nu får vi se den första vändningen. Så där. Vad bra det går, Luan. Katarina visar lite. Paråkning. Heja, heja, heja Fom. Det är Bick som springer där och Joy jagar. Vad hände? Upp med dig. Det är lätt. Vi ser och växtum där. Nam đi xích. Em ép bằng không? Em ép bằng. Vô. Không có ca đâu. Trò tôi với trò ca nó vượt được ca đi. Thôi mày ca đi. Em vào vâu. Hai má hồng. Là đi rồi ngặt nè. Để con em ngồi mình có hát đi tao muốn hát. Này ồn nè. Tôi tức cười quá. Em bắt. Bick sjunger. Ồ này em nhìn bông hoa. Ồ này em nhìn bông hoa. Buổi sáng mới nở ra. Chiều nay đã tan rồi. Cuộc đời em khác gì bông hoa. Cuộc đời em khác gì bông hoa. Vừa mới hát bài ca. Ngoài ra đã chiều tàn. Cuộc đời em khác gì bông hoa. Cuộc đời em khác gì bông hoa. Ồ này em nhìn bông hoa. Ồ này em nhìn bông hoa. Har du skrimmat i Vietnam? Nej, inte. Tycker du att det är roligt att skrimma? Ja, det är mycket roligt. Så där, har du någon majla? Mailla? Ja, ishockeymaila. Ja, nej, jag tycker om inte. Jag tycker spela fotboll, bättre och skida. Finns det någon is i Vietnam? Va? Is i Vietnam? Nej, jag aldrig ser snö i Vietnam. Är det roligt att spela ishockey? Ja, mycket roligt. Var bodde du i Vietnam? Jag bor i Saigon stad. Har du varit i en ishall? I don't understand. Kim Söderman i och 4 intervjuade.